Hej, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Ja. Välkommen tillbaka till Pokémon-mästarens lördagskvällar. Ja. Yes. Idag är jag ute och går lite på en lördagspromenad. Yes. Ja. Jag tänkte, man kan inte bara sitta inne hela tiden. Man måste ut och röra på sig ibland. Så är det. Ja. Och här kan det finnas fästingar. Ja, ni vet ju. Men jag har inte fått någon fästing på tag nu, men jag har haft två. Jag vet inte. Ja, så är det. Ja. Ska vi se var vi ska gå? Ska vi gå in till skogen eller ska vi gå dit? Jag vet inte. Nej, det spelar ingen roll var vi går. Bara vi är ute och går lite. Ja. Ja. Jag vet inte var vi ska gå. Linbanan kanske är blöt och sånt. Vi kanske ska gå hitåt då. Ja, men då gör vi det. Vi går hitåt. Ja. Till skogsäventyr. Nästan. Ja, det är promenad fortfarande. Ja, så är det. Ja. Det är blad och det är grönt och det är perfekt. Ja. Och snart är vi i läget. Yes. Men nu är vi ute och går lite. Ja. Sol. Äntligen sol. Ja, nu blir det soligt väder. Ja. Och imorgon ska jag till fotbollsträningen igen. Ja. Härligt. Ja, så är det. Ja. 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 Men ja, så är det. Nej, vi ska inte gå in i skogen nu. Nej. Det ska vi göra någon annan gång. Ja, jag brukar gå in här. Men det ska vi göra någon annan gång. När Albin är med också. Ja, så är det ju. Ja. Ja. Härligt med mycket blad, va? Ja. Ja, så är det. Det är bara 5 grader ute så det är ganska kallt. Så jag tog på mig en jacka och en keps. Jag skulle egentligen ta en mössa, men så kallt är det nog inte. Och titta, det är några träd som har fallit ner. Eller håller på att falla ner. Eller så har de bara valt att hänga där. Hänga där, ja, så är det. Ja. Härligt, mycket blad, mycket fint väder. Ja, soligt, nu går solen i moln. Ja, titta, ni ser ju. Solen går i moln. Igen, som vanligt. Typiskt, och här är en sån där. Ja, ni vet ju vad det är. Stock eller något. Är det en sån där, jag vet inte. Ja. Ja. Ja, det var. Ja, det var en härlig promenad. Ja. Ja, så är det. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Ge mig tumme upp. Och så missar ni nästa video. Och dela. Hej då allihopa. Hej då. Vi ses. Ni är bäst.